Att sätta sig in i en ny teknik, det kan betyda både frustration, nedlagd tid och att man måste investera en del pengar i tiden det tar att sätta sig in i nya saker. Vi strävar hela tiden efter att det ska vara enklare att komma igång, både med våra produkter och med våra tjänster. Hela grundtanken det är helt enkelt att du ska kunna lägga tid på annat och vi tar hand om de bitar som är nya och obekanta för dig när det gäller kommunikation, digitalisering och IoT. Nu presenterar vi 2 stycken nya tjänster och den ena är faktiskt gratis. Båda cirklar runt Teltonikas RMS-verktyg. RMS som gör det möjligt att effektivisera din flotta av enheter. Som gör det möjligt att på distans sköta en rad olika uppgifter. Vilket gör att du sparar i slutändan både tid och pengar. Men det är en liten tröskel att komma över, att komma igång med RMS som är en investering i tid och pengar. Och där presenterar vi nu 2 stycken nya tjänster. Den första är att hjälpa dig att komma igång med VPN Hub som gör att du får en säker uppkoppling mellan dina enheter och ditt nätverk. På ungefär en timme så kommer vi tillsammans att koppla upp din första enhet och göra dig redo för att ansluta fler enheter på ett säkert sätt. Den här utbildningen den kostar pengar men det är väl värt den investeringen. Det aktuella priset hittar du på vår hemsida. Den andra utbildningen den är faktiskt kostnadsfri. Ja, den är precis som VPN Hub en utbildning som vänder sig till dig som har beställt routrar från Teltonika av oss tidigare. Men utbildningen den bjuder dessutom på 2 stycken extra RMS-licenser vilket gör att du under 3 månader kan ha anslutning till en device. Under den här dryga halvtimmen utbildningen tar så ansluter vi en av dina enheter till RMS. Vi visar dig hur du kan uppdatera firmware i enheten och vi visar dig hur du kan se olika typer av driftstatus via RMS. Som sagt, de här utbildningarna de är kraftigt subventionerade och vänder sig alltså till de som redan är kunder hos oss. För att anmäla dig så följer du länkarna nere i beskrivningen här under. Och har du några frågor så ring oss på 08-659-4300 eller besök vår hemsida www.induo.com där du kan chatta med vår kundtjänst dagtid, vardagar. Tack så mycket för att du tog dig tid att titta på den här videon. Ta hand om dig. Tack och hej.